SKP. Organisera flertalet som krossar kapitalet. SKP. Välkomna till Sveriges kommunistiska partiets valupptaktsmöte här i Malmö. Särskilt vill jag hälsa välkomna de partikamrater som idag är med oss här i Malmö, som kommer från Uppsala, från Gävle, från Stockholm och från Göteborg med flera orter. Jag vill hälsa särskilt välkomna. Idag inleder Sveriges kommunistiska parti sin valrörelse. Och vår uppmaning i valet 2018 är, precis som det står på banderollen, att kasta inte bort er röst utan stärk kommunisterna. Det är vår centrala valparoll och vi kommer ständigt påminna om den i valrörelsen. Det må vara så att partierna som sitter idag i riksdagen, de har olika färger. Retoriken kan skilja sig åt. Några de kallar sig vänster, några kallar sig höger, men politiken är i praktiken densamma. Och den går ut på att de rika ska bli rikare och det är det arbetande folket som ska slita allt hårdare för detta. Samtidigt så skär man ner på skolorna och på vården, eller för omväxlingens skull på kollektivtrafiken, eller så höjer man pensionsåldern med några år. Och i kör så ropar de allihopa att det inte finns några pengar och därför måste vi finna oss i längre vårdköer, sämre skolresultat och ett allt stressigare arbetsliv, samtidigt som hundratusentals människor idag befinner sig i arbetslöshet. Men vi vet, och det är det vi vill säga, de ljuger för oss. Pengarna finns. Det finns mer pengar idag än vad det någonsin har funnits. Och att de rika blir allt rikare på bekostnad av oss alla, det visar att kapitalismen är ett system ovärdigt den moderna människan. Och inget av partierna erbjuder en verklig förändring. Att därför rösta på något av riksdagens partier, inklusive Vänsterpartiet, i hopp om att saker ska bli bättre, det är om något att kasta bort sin röst. Det finns ett alternativ i valet. Sveriges kommunistiska parti ställer upp i riksdagsvalet samt i flera kommun- och landstingsval. En röst på Sveriges kommunistiska parti är ett ställningstagande mot allt det elände som kapitalismen skapar och för den potential som finns i socialismen. Och den är inte bortkastad eftersom den bidrar till att stärka kommunisterna, att stärka det enda parti som står på det arbetande folkets sida.